stor som du. Linnea, den är lika stor som du. Vänta, älskningar. Hallå. Linnea. Hej kärlek. Är det roligt att sitta på balkongen? Ja. Ja. Ska dricka kaffe. Kirgis. Det är högt där, man får inte. Vilken frukost med chill och Nutella på, va? Linnea. Ja, nu är vi inne i bilen och ska till Thessaloniki. Svetten börjar rinna redan nu. Men för det är jättevarmt. Det är ungefär, inte ungefär, det är 40, över 40 grader. Kolla, kolla på Panayotis, det är smart. Var? Han har en handduk på sig. Så kör man bil i Grekland. Αυτή η πολύ τρέπε, είναι ξύνη παρδίνη. Στο μασούτι, αυτή η δεξιά. Α, αυτή η χειρότερη που είναι. Ναι, αυτή η ξύνη. Ναι. Γι' αυτό και δεν βρίσκει. Νευρική. Μάνα κοντά δεν βρίσκει. Α. Hey, Ασκία. Αλλά, μοβίλα. Αλλά, μοβίλα. Είχα μην μοβίλα, ξέρω. Ποιο πήρετε με. Τι. Undergrundsparkering. Det har vi inte i Sverige. Jag har inte sett det i alla fall. Robotar hanterar parkering. Ta med sig bilen nere.
varit och käkat glass här på den här jättegoda gottestället med massa godsaker. Och den är 100 år gammal ungefär, så den har funnits i ja, lite över 100 år. Okej. Okej, det finns jättemånga godsaker här. Åh, kolla, sån. Vi får... Och sen där, massa gotte. Kolla Linnea, vad gott. Ja, det är du som inte har munskydd. Åh, sån skulle vi ta med hem, älskling. Ja, det ska vi göra. Herregud, kolla där inne, Linnea. Ja, vänta, kom älskling. Det är mycket saker. Linnea är överlycklig här för godsakerna. Här är massa gott. Och här är glassen som vi alldeles nyss köpte. Så. Då har vi ätit supergod glass och supergoda kakor. Och nu ska vi hoppa på en båt. Och nu ska vi gå till en båt som ligger här borta. Okej, då ska vi ner till havet här nere. White Towers har vi framför oss. Ja. Där är havet. Ja, vad fint. Och där är båtar, det där ser ut som att det är Titanic. Ja. Fast det är bara 34 grader, tänk att det var 10 grader varmare igår. Så det är kyligare idag, älskling. Det är svalka. Wow, kolla så vackert. Här är det ingen gående först som hemma. Jag tror... Kan vi springa efter den? Spring nu! Kolla så. Då går vi här på stranden. Kolla vad vackert det är. Det är båten. Titta där borta är båten. Och där har vi White Tower. Och här går vi så fint. Det är riktigt hetta. Ja. Det är som att vara i vatten. Varmare. Ja, härligt älskling. Ja, härligt. Så skönt att fläkta. Ja. Ja, White Tower. Ja. Ska mamma ta... Så, nu kommer... båtbaren här och landa i Thessaloniki. Jättehäftig båtbar. Här kan du beställa och dricka och åka båt runt omkring. Ja. Så jättehäftigt. Hallå. Nej, men hon vill bara visa. Åh, kolla vad mysigt det var här. Åh, kolla ut. Kolla. Ja. Åh, vad häftigt. Kolla. Längst fram. Oj, var är den lille? Linnea! Wow, Isabel, vad häftigt älskling. Ja. Vänta, stanna där. Linnea, följer du efter mig, älskling? Linnea? Ja. Var har ni hamnat för någonstans? Hamnat i mitten på båten. Skål! Skål, pappa var lite... Ja, så vi ska kunna filma lite på avstånd. Ja, så har du den då. Ska jag gå och hämta den?
Vad har du där, älskling? En nöt. En nöt? Och en jättegod slush. Och Linnea, vad har du, älskling? Mamma. Du har också en god slush. Och vad har pappa för nåt? En god slush. Oh, du har en öl. Och mamma har lite kaffe. Så. Vad ska vi äta, Linnea? Toast, toast och... Och Isabel, vad ska du äta för nåt? Och jordgubbslush. Var ligger pappret? Det är du tar mamma här. Så. Nu ni flickor ska ni få äta. Kolla vad gott. Oj, oj, oj. Första tuggan. Första osten. Ja, det är fint. Ja, jättegod osttoast och chips. Special. Ställe som heter Korsningen här mitt i Thessaloniki och vi har precis beställt mat. Så, nu är vi på det här stället och det ser jättegott ut. Det ska bli supergott. Vad heter den då? Korsningen heter det på svenska och på engelska heter det Crossing. Så häng med ut så ska vi se vad som har kommit på tallriken. Souvlaki här också med kött och det ser jättegott ut. Och såklart så är det alltid lite för mycket mat än vad man är beredd på att äta. Så vi kommer nog komma hem till Sverige typ 10 kilo tjockare. Men ska vi se hur souvlaki? Ja. Gina, ifall du kollar på detta så ber jag om ursäkt. Kavla upp armarna det, för det kommer ju inte vara. Jättegod. Ja. Smakar det? Så där smakar det. Jättegod. Hur kommer att den är väldigt varm? Den är väldigt varm. Det kommer att bli det. Hur smakar den, mamma? Jättegod. Nu ska vi se om... Nu är alla mätt och belåtna. Jag tror att jag åker inte ett upp allt, men det var supergott. Mamma, nu vill jag gå till den där leksaksaffären.
Nu är vi på den största leksaksaffären. I Tessiniki. I Tessiniki. Så här lyckokaka. Ja. Spännande. Ska mamma klippa den här då? Har ni bestämt vem som ska vem? Ja, den är min. Okej. Och var är ni från någonstans och kör en box igen? Grekland. Nu är vi på Grekland. Wow, vilken tid kanske. Det var spännande och annorlunda. Det bränner på min... Och det här ska man inte slänga, för det här är... Loppa och den här. Vänta, ska mamma visa vad det är? Sen kan du lägga det där under. Papper. Så. Okej, där är den. Jag trodde att man kunde ta. Gud, vilka tennisracket! Jag spelar ju tennis! Det var jättebra! Ska jag titta? Man kan spela. Vad fick du, Linnea? Tennisboll? Vilka grejer! Linnea fick ett tennisrack, tennisboll, som my best friend. Ska du visa vad du fick där? Och Isabel fick ett tennisrack. Wow! Man kan stänga den igen. Så, ska ni ha dem på idag? Det här är ju armband. Åh, vad roliga saker, äskingarna. Kul att vara öppna. Jag ska sända så mycket. Titta på någonting. Nej, nu äter du. Linnea, den är lika stor som du. Linnea, den är lika stor som du.